Marcus. Hej. Skäms du nu? Vad är det som när vår Göteborg kommer? Susanne? Ska vi titta? Ja. Skäms du? Du får titta. Han skämdes när han såg jag filmade precis som i Göteborg. Du får titta lite framåt. Har du ingen play på ungarna, Tobbe? Du får titta. Tobbe? Ingen play på ungarna? Jo, snäll. Jag får titta framåt. Om man har det farligt. Jag får titta lite. Nej, jag ska inte ligga ner. Så mamma, hon kan, för det har hon gjort många gånger. Ja, gör det nu så vi får se på eländet. Oj, jag är bara.